Andersson till Tegel i mitten, Blid över till Westerling, bra passning, Westerling skjuter. Gäller att jobba hemåt också. Den pucken håller Salini, så blir det lite gruff efter den avblåsningen. Holm skjuter direkt på passningen från Weigel. Snurrar, tar sig in i zonen, backhand i famnen på målvakten Johansson. Bra jobb. Kämpar SSK, ropar publiken och klubbar emellan. Här kommer Väsby. Och Salin igen, får jobba hårt. Den är in i mitten. Och där kommer styrning av Holm och lyftning utanför. Fin passning till Wallin. Wallin går förbi och Holm. Retur. Skottet från Nyberg. Westerling. Westerling till Holm som har kommit in och via målvakten upp i skyddsnätet bakom mål. Ju till sig dem naturligtvis genom hård forechecking. Här fanns det till och med läge för Väsby mot powerplay. Andra gången i matchen som Södertälje har en man ner på banan. Hansen fintar skott av Lukas Karlsson istället och där kommer matchens första mål. Det ser helt plötsligt mycket trevligare ut för Södertälje-fansen, men det är satt djupt inne. Tegel försöker ta sig förbi sin gubbe. Blid själv framför mål, lyfter upp den i krysset och ja, ska vi se om det här är proppen nu då för Södertälje. Ja, där kom Tegel och slår in 2-0, ja. Kommer Väsby då. Tegel, snygg dragning. Försöker ta sig mellan gubbarna, pucken till Blid istället. Blid över till Westerling. Tegel ställer sig framför mål och får pucken där. Snygg passning från Westerling och det är 4-0 för Södertälje. Hansen igen. Här kommer läge då. För Nyberg. Nyberg spelar bakåt. Nej, det var Westerling som släppte. Lägga straffen. Weigel får med sig pucken. Och han skjuter så det står här. Wallin. Läge för Lukas Karlsson. Lukas Karlsson skjuter rakt på målvakt. Pucken bak till Lindberg trodde jag, men här kommer den till Nyberg. Weigel och Holm. Lindberg som är ordentligt utvilad naturligtvis efter sina 10 minuter i utvisningspåset. Här är vi läge för Södertälje.